Det här är en varning. Jag är rädd för radioaktiv strålning. Den här videon skulle kunna vara farlig. Vi får radioaktiv strålning på oss. Den här videon kan vara väldigt farlig och ska verkligen inte göras hemma. Alltså jag är jätterädd för den på riktigt. Vi hade vuxen och säkerhetsutrustning. För vi tar alltid säkerhet och skyddsutrustning på största allvar. Så gör den inte hemma för det är bästa. Jag känner samma uppsvaktning helt vid du. Här på Crashbirds Gaming. Okej, så det här är del 2 av vår mikrovideo när vi spränger saker. Så nu ska vi bara testa hur hård den är. Eftersom det är väldigt svårt att se in i den här så därför ska vi slå sönder det första lagglaset och ta bort det där filtret så att det inte går att se. Det finns ett glas här och ett glas här. Det vi ska göra är att vi ska sönder det här glaset. Jävlar, det går ju inte sönder. Okej, så nu har vi en ny strategi. Vi ska bända upp den. Så jag försöker öppna upp, men det går ju inte. Så vet du vad? Får jag? Tror vi måste tänka lite mer taktiskt. Kolla här. Nu bänder väl Ludde. Oho! Ja. Nice. Det här är ASMR. Okej, så nu har vi fått ett litet hål. Och vi kanske kan bända av den här. Här har vi en piece. Nu har vi bändit upp den här så att man ska kunna få en bättre vision av allt som händer där. Okej, så det vi har gjort är att vi har bändat sönder hela den här och torkat det rent så att man ska kunna se igenom. Så jag tänker att det finns ju security av en anledning. Varför ska man trotsa det? Vi kommer få radioaktiv strålning in i oss. Det är varmt i alla fall. Du dödade den hela strömmen. What the fuck? Men det är lugnt, det var bara här ute. Men nu ska vi få igång lamporna då. Men lampan då? Där. Den dödade allt. Det är där ute. Shit, vad har vi? Nu piper ju larmet också. How to make good chips. Oh, jävlar vad lukta. It's dead. Hämta till, vi får släcka. Vi ger den luft. Nej, vi kväver den menar jag. Öppna inte! Jo, öppna för fan! Hämta vatten! Jag har vatten! Nej, eller vi skulle ha kvävt den! Vänta, jag kan... Nej, hämta en stor jävla handduk! Hämta en fet jävla handduk! Lite vatten! Lite vatten! Men alltså! Jag är inte ens damm på mig. Varför gör du så för på gräset? Get up! Vi bitar dem. Go, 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 go! Nej, ska vi göra en smoke bomb? Släpp! Nej, vänta lite till. Det här är vår CS-granat. Wow! Smoke granat! Nej, men vi har i alla fall läst på att om man har kastanjer så här och sen så bara... Ja, den dog. Ja. Okej, allt med hårda skal. De har en vätska och den kan explodera. Ungefär som ägg. Nu ska vi försöka ge oss på att spränga några nötter. Så nu ska vi se det igår. Ah! Jävlar vad rädd jag var. Vi har gjort någonting speciellt med den här mikron. Oj, den börjar rulla.
Den bara den drar en spin. Den börjar snurra och sen va! Va! Jävlar vad det är. Jag kollade precis på. Oh shit. Pappa. Okej, nu har vi ett par marshmallows här. The big bad marshmallows. Okej, så den här har vi inte gjort någon slags research eller någonting på. Jag tror bara, jag har fan gjort lite liknande som marshmallows. Så jag vet, de krymper och så smälter de lite och sen börjar de brinna. Så jag tror också rekommenda. Jag är så rädd för mina strålning och grejer. De var typ så här stor i början, styck. Nu är de som i mobil. Get over here. Jag ångrar mig med att jag är sugen. Kan det? Men den var typ väldigt degig. Vi har läst att om man mikrar chili så kommer det bli en ånga i den som är sjukt satt. Så. Okej, nu ska vi se vad som händer. Fräser det. Kameran börjar skaka där fram och jag är skiträdd just nu. Oh, så den gick klart. What the fuck? Alltså, jag kommer stå här inne, men jag är rädd. Även om jag är lite konstiga och galna grejer, så tänk mig alltid på säkerhet först. Så jag stannar här inne. För att vara på säkra sidan, så att det inte blir någon risk för skador. Så jag vet inte riktigt vad som kommer ut och vad som är farligt eller någonting. Men vi står på insidan här, men vi ska ändå kolla. Så nu kör vi. Så nu. Det var lite gnister det som fyr. Oh. Det såg ut som en julgran nästan. Okej, om jag eller ni klarar att kolla på den här utan att blinka, då får ni en high five. Alltså, jag måste blinka för mina ögon blir torra. Vi stod ju så här lång tid förut också. Det är så, du står med. Jag satt ju väldigt förut också. Koppen lever i alla fall. Där har vi en vidrig mikro. Vi har verkligen splashat den. Jag måste få se på det i video på din telefon. Jag ramlade uppe på den där svanskotan precis. Det hade inte gjort så jävla ont annars. Men nu vill jag kolla på den. Alltså jag började ju bara kolla på de andra lite så här. Jag börjar kolla lite på vad de andra gör här. Vänta. De börjar så här skrika sönder. Såg du, kolla här. Den var dunk. Kolla så här bara, jag hade stått och glott på den här ett tag. Den stod här. Och sen så har de hållit på att leka skitmycket. Börjar de skrika så här, alltså rejält. Då tänker jag så här, okej, men nu händer någonting. Så då kollar jag på den här. Och då så håller de på att spränga sig medan jag är på väg. Jag blir skiträdd verkligen. I min rädsla också så bara sätter jag mig ner. Och sen så, den här kanten, alltså den är tunn. Och du vet svanskotan. Det är ju inte så tunn ut där, men alltså det är bara en liten planka. Så svanskotan så bara, oj, ej, vad där gjorde det ont. Ludde där inne, vi har förlorat han. Han har blivit värvad till Violas värld istället. För er som har sett den här videon vet att vi har en airtrack. Jag har inte kört jättemycket airtrack eftersom det har varit vinter. Men vi tog in det för några dagar sedan. Och jag har inte lärt mig bakåtvolt än. Men min pappa håller på att hjälpa mig. Så jag ska visa hur det går till när han hjälper mig. Sen ska du få se när jag och min kompis Alma gör rondatflickis. Två, ett, kör!
när min lilla syster kör rondatflickis. Jag tackar för att ni har kollat på denna video. Hoppas ni gillar. Ja, men tack så mycket för att ni kollade. Lämna gärna en like.